Hej och välkommen till eftermiddags-live den 7 oktober 2022. Jag sitter här i min bil. Jag har varit inne i stan och jobbat lite och gjort en film om Focus Business School. Jag vet inte om du känner till det, men det är ju vår entreprenörsskola där vi tränar folk i ekonomi. Och du kan gärna gå den skolan. Vi har den online där du kan gå in och beställa den här kursen på 45 lektioner. Eller så kan du gå den också. Vi kommer ha den i Stockholm här under hösten och början av nästa år. Vi kommer ha den i Citykyrkan från den 2 november och sen kommer vi ha den i Botkyrka Pingst här i början av januari och även en in i februari. Så det har jag gjort en liten film om det, så du är välkommen att gå Focus Business School där vi speciellt undervisar om ekonomi. Och sen har jag varit och handlat här och han är inte hem, så att vi får köra här i bilen idag. Men det går ju bra. Det är ju fantastiskt att vi har de redskapen där vi kan sitta i bilen och tala ut över hela världen. Det är fantastiskt med tekniken. Precis som under Paulus tid, eller Jesu tid snarare skulle jag säga. Jesus är ju större än Paulus, men jag tänker speciellt på Paulus, hur evangeliet gick ut i hela världen. Hur det hade byggts en infrastruktur. Inga var så duktiga på att bygga infrastruktur som romarna. Och i synnerhet deras vägar som de byggde ut i hela sitt rike. Och man sa att alla vägar ledde till Rom. Varför sa man det? För jo, för dels för att Rom låg i centrum, men också att romarna var duktiga att bygga vägar. Man kunde komma överallt i det här imperiet via de här vägarna. Och idag har vi andra vägar att kommunicera och komma ut till folk. Och det är medievärlden, det är internet, det är tv, det är radio. Och sociala medier, det är de här vägarna som används idag, eller kan användas till att sprida evangelier. Precis som Paulus använder de romerska vägarna. Och lärjungarna, de troende, använder de här vägarna för att sprida evangelium i hela romarriket. Så kan vi använda dessa digitala vägar ut i hela världen. Men nog om det. Det var en lång på början här. Men jag tänkte idag läsa Guds ord och lägga ut Guds ord och tala Guds ord över ditt liv. Och speciellt det som är kopplat med beskydd och Guds omsorg om dig. Och jag vet inte hur du känner dig just nu. Du kanske är en person som känner dig med ganska gott mod. Gratulerar, underbart. Det är för att Herrens frid är över dig. Eller så kanske du är just nu i en situation där du känner dig väldigt pressad. Du känner dig orolig, du känner dig ensam, övergiven, du känner dig utsatt på olika sätt. Jag bara uppmuntrar dig att ingenting kan skilja oss från Guds kärlek. Och det är allra viktigast att vi förstår det i de här tiderna vi känner oss så utsatta, övergivna och känner oss så pressade. Att Gud har inte övergivit oss. Och jag vill läsa psalm 91 över ditt liv idag. Och kanske om vi hinner med några andra psalmer också. Så att jag kommer dela både ordet och tala ut det här över dig, för det finns en kraft i Guds ord. En av härhövitsmännen, står det, han kom till Jesus när hans tjänare var sjuk och han sa: säg ett ord så blir min tjänare frisk. Och det står att vi genom tron förstår vi att den här världen har kommit till genom ett ord från Gud. Och Gud sa i början i första Mosebok, det första som sägs är: var det ljus, och det blev ljus. Så Guds ord är skapande. Det skapar det som inte fanns innan. Så skapar det så att det blir till. Det är därför du ska läsa Guds ord och du ska meditera på Guds ord och du ska tala ut Guds ord över ditt liv och du ska be ut Guds ord över ditt liv. Det finns en otrolig kraft i ordet. Jag vill uppmuntra dig att bygga ditt liv på klippan. Jesus sa att den som hör dessa mina ord och gör dem, han är som en man som är vis, som bygger sitt hus på klippan. Men den som hör och inte gör, han är som en ovis man som bygger på sanden. Och vi vet om olika slutresultaten som kommer av den som byggt sitt hus på klippan och den som byggt sitt hus på sanden.
att det var ena bestod och den andra var en kollaps. Så det finns en sån kraft i Guds ord. Så jag ska läsa nu psalm 91 över ditt liv. Och om du sitter i soffan så kan du bara blunda och ta emot. Sitter du i bilen så ska du inte blunda, men du kan ta emot. Eller om du är på jobbet och du bara lyssnar på det här, dina hörlurar, så bara låt Guds frid och Guds närvaro komma till dig genom ordets uttalande. Står så här, där under den allsmäktiges skugga. Han säger, i Herren har jag min tillflykt. Gud som jag förtröstar på. Han ska rädda dig från fågelfängarens snara och från den förödande pesten. Med sina fjädrar ska han övertäcka dig och under hans vingar ska du finna tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Du ska inte frukta nattens fasor, inte pilen som flyger om dagen, inte pesten som går fram i mörkret eller farsoten som härjar vid middagens ljus. Om en tusen faller vid din sida, ja, 10 000 vid din högra sida, så ska det inte drabba dig. Med egna ögon ska du se hur de ogudaktiga får sitt straff. Ty du har sagt att Herren är ditt skydd. Du har gjort den högste till din tillflykt. Så vi fortsätter att läsa. Och vi läste psalm 91 och vers 7 senast. Om en tusen faller vid din sida, ja, 10 000 vid din högra sida, så ska det inte drabba dig. Med egna ögon ska du se hur de ogudaktiga får sitt straff. Ty du har sagt att Herren är ditt skydd. Du har gjort den högste till din tillflykt. Ingen olycka ska drabba dig och ingen plåga ska närma sig din hydda. Ty han ska ge sina änglar befallning om dig och bevara dig på alla dina vägar. De ska bära dig på händerna så att du inte stöter din fot mot någon sten. Över lejon och huggormar ska du gå fram och du ska trampa ner unga lejon och drakar. Han håller mig kär och jag ska befria honom. Jag ska beskydda honom, ty han känner mitt namn. Han ropar till mig och jag svarar honom. Jag är med honom i nöden. Jag ska rädda honom och ge honom ära. Jag ska mätta honom med långt liv och låta honom se min frälsning. Ja, det är härligt att bara få läsa Guds ord ibland och låta det sjunka in och låta det förmedla Guds frid in i vårt liv. Och det här talar ut över ditt liv, att du sitter under en allsmäktiges skugga. Eller du sitter under högstes beskärm och vilar under en allsmäktiges skugga. Det betyder att du sitter, det betyder att du behöver själv placera dig där. Man sitter där man sitter för att man har satt sig där. Och man kan välja att inte sitta, man kan välja att sitta någon annanstans. Och när vi varje dag åkallar namnet Jesus, när vi varje dag öppnar Bibeln och läser Guds ord och vi ber och vi prisar honom, så placerar vi vårt liv under den högstes beskydd. Vi väljer att vara under hans beskydd. Det är inte så att Gud bara väljer några han ska beskydda. Han vill beskydda alla. För det står att han vill att alla människor ska bli välsignade eller frälsta, står det. Så att Guds vilja är att välsigna alla människor. Men vi måste välja om vi vill ta emot det eller inte. Så när du sätter dig varje dag under den högstes beskydd, så har du hans välsignelse.
Och det står att och vilar under den allsmäktiges skugga. Och det här, de här Bibeln och den här salmen skrevs ju i Israel, och där är det ju så att där är det ju väldigt varmt. Och skugga, det är ju svalka. Det är ju att man kopplar av. Jag vet inte om du har varit i Israel någon gång eller du har varit i den här regionen där kring Medelhavet. Speciellt på sommaren så är solen rent ut sagt plågsam. Den suger musten ur den. Men om man får komma i vila så blir det behagligt. Och när vi står under Guds skugga så kommer vi in i en vila i vårt liv. Skugga kommer också i någonting som är större än dig själv. Du kanske sätter dig på stranden under ett parasoll. Och det här parasollet är större än vad du är. Det är därför du får skugga och du får vila istället för att du känner dig att du är plågad av solen, att det är varmt, att det är obehagligt, att det kanske sticker i ögonen. Men när vi ställer oss och förstår att Gud är större än oss, att han överskuggar oss. Ibland säger man att ja, men han står i hans skugga, ungefär som att den här personen liksom tar allt syre i luften och du liksom försvinner nästan i den här personens som personlighet och hamnar i skuggan. Så är det som någonting negativt. Men det här är ingenting negativt. Det här är någonting positivt. När Gud är så stor i vårt liv att på något sätt vi hamnar i skuggan av Gud. Gud tar över i vårt liv. Gud verkar i vårt liv. Hur gör han det? Jo, att vi åkallar honom. Vi ser den här salmen av en person som sträcker sig efter Gud. En person som låter Gud vara i centrum av deras liv och förtröstar på honom. Man känner att man räcker inte till, utan Gud blir stor i mitt liv. Och Gud blir stor i mitt liv, inte bara genom att jag på något sätt, vad ska jag säga, vill ha hans hjälp, utan också att han är stor för mig. Att han är störst i mitt liv, att han bestämmer i mitt liv. Att jag ödmjukar mig under honom. Bibeln talar om att auktoritet, den kommer av att ödmjuka sig. I första Petrus brev så talas det om att ödmjuka er under Guds mäktiga hand och stå emot djävulen. Då ska han fly bort ifrån er. Så var kommer den här auktoriteten ifrån? Att vi kan stå emot djävulen, vi kan stå emot de onda krafterna. Jo, genom att vi har ödmjukat oss under Guds mäktiga hand. Alltså vi har blivit mindre inför Gud. Då får vi också auktoritet. Och när vi ser att han är störst i vårt liv. Vi säger ske inte min vilja utan ske din vilja. Vi står inför en omständighet som känns svår. Så vi jag litar på Gud att han ska hjälpa mig. Då hamnar vi i hans skugga. Han är störst i situationen. Och då inträder en vila i vårt liv. Och det är det som kallas för förtröstan. Och så säger så här, eller det är ju, jag vet inte vem det är som har skrivit den här, om det är David eller om det är de här Afas söner eller liknande. Jag kommer faktiskt inte på det rakt av just nu. Kanske ni tittare vet om. Men det spelar ingen roll vem det var. Det var ändå en helig ande som inspirerade de här människorna att tala ut det här ordet. Det står att han ska rädda dig från fågelfängarens snara. Och här har vi återigen liksom den här räddningen och fågelfängaren snara. Vad säger jag? Alltså det är en fågelfängare som är ute efter att ta fågeln. Och vi kan ibland känna oss som en fågel. Jag vet inte hur du tänker på en fågel. Du kanske tänker det är någon som flyger i det fria. Men när jag tänker fågelfängare snara och fågel som hamnar i snara. Då tänker jag på någonting som är väldigt skört. Så fåglar känns väldigt sköra. Kanske inte en struts i skör. De kan vara rent ut sagt farliga. Men de fåglar vi har i Sverige. Sparvar och det är kråkor. Och det är liksom olika fåglar. Med sina små tunna ben. Liksom det är någonting skört. Eller duvor. Och det finns någon som heter vi snärja oss. Jag vet inte om du upplevt. Det är som att vi snärja oss. Ekonomin vi snärja oss. Och människor vi snärja oss. Och liksom... Vårt jobb kanske liksom, vi räcker inte till, liksom, helt enkelt som snärja oss. Men det är så att han ska rädda oss från fågelfängaren snarare. Alltså vill fånga oss och hålla oss fast där vi tappar kontrollen över ett liv. Och vi känner att vi är fångna, vi är slavar. Kanske under synden,
Kanske under depression, kanske att vi är i en situation där vi känner att vi inte har kontroll i vårt liv. Att Gud ska rädda oss ifrån de här situationerna. Psalm 91 är en underbar psalm som talar om hur han är med i en fientlig värld, i fientliga omständigheter, i svårigheter. Och många av oss kan känna så här, vad kommer att hända nu? Vi går in i den här vintern med höga elpriser och höjda räntor och höjda matpriser. Och kommer människor att förlora jobbet, företag som går på kurs. Människor känner sig oroliga. Och jag vill uppmuntra att läs psalm 91 över ditt liv varje dag, över din familj. Och hämta din liksom styrka i Guds ord. Och det är så att han ska rädda oss från den förödande pesten. Och vi har precis kommit ur en period av pest, av corona som har härjat över hela jorden. Det har varit en pandemi, alltså en global pandemi som har nått varenda kotte på jorden. Säkert varenda människa har i princip blivit smittad av denna sjukdom. Du kanske har förlorat någon, så jag ska inte på något sätt dra ner allvaret i det här. Men det står att han ska rädda oss från den förödande pesten. Och du lever ju, vilket betyder att du inte har dött av corona som du hörde i programmet. Men du kanske har drabbats av långtidscovid. Eller du kanske har förlorat någon som du älskar. Och jag vill bara uppmuntra dig att Herren kan rädda dig från konsekvenserna av den här pesten. Du kanske är i en situation där du har olika former av men efter det här. Herren ska rädda dig från det. Han ska rädda dig från pestens konsekvenser. Och det står att med sina fjädrar ska han övertäcka dig. Och under hans vingar ska du finna tillflykt. Hans fjädrar. Vi talar till om fågelfängarens snara. Och att vi är som fåglar, liksom sköra. Men här står att Gud har fjädrar. I den här bilden är Gud som en fågel. Men jag tror inte han är någon sparv, utan han kanske är en örn istället. Och vi kanske är örnungar. Att en örnunge är liksom så otroligt liten och skör. Men när örnen blir stor så är det en rovfågel. Den är farlig. Den är en symbol för makt och styrka. Och kan sväva högt. Och den har klor och den har näbb. Och liksom, den är som en sorts kung bland fåglarna. Och han, våran fågelpappa, våran liksom översta fågeln, Gud själv, nu den här bilden låter lite märkligt kanske, men eftersom det står om fjädrar här, så ska han med sina fjädrar övertäcka oss och som lägga sig över oss. Jag kommer ihåg i bibelskolan, så var det en av bibellärarna som talade en gång om en brandman som hade gått till skogen efter en skogsbrand. Och så gick han där, här förödelsen, ni vet hur det ser ut i en skog efter en skogsbrand, om ni har gått någon gång. Men liksom, allt är nedbränt. Det finns ju ingenting som inte är nedbränt. Och så när han går den här brandmannen i skogen, så hör han fågelpip. Och han tycker det är så märkligt. Hur kan jag höra fågelpip? Han tittar liksom, varifrån kommer det här ljudet? Han lyssnar in och så ser han liksom att det kommer från marken. Och så tittar han och så ser han att det ligger en fågel som har täckt sina vingar över så här. Så lyfter han på det, under den här fågeln så ligger det fågelungar. Fågelmamman hade lagt sina vingar över ungarna och lät elden gå över fågeln så att fåglarna skulle överleva. Och det tycker jag är en perfekt bild också på korset. Att Jesus tog liksom vreden som kom från synden och från domen över sig. Och han täckte oss med korset så att vi kunde överleva Guds dom över världen. Vi är som de här små ungarna som är kvar som piper där. Så liksom sårbara, men han har täckt oss med sina vingar. Han har låtit syndens vrede och eld gå över sig själv. Så att vi kan liksom stå kvar där i frid inför Gud. Och det står att under hans vingar ska ni finna tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Är det inte fantastiskt hur Gud är trofast? Hur många gånger har vi inte varit i en knipa? Och när vi var mitt i det så kände vi, hur ska vi komma ur det här? Och allt kändes så mörkt. Och vi känner en hopplöshet. Och vi känner en svårighet. Men när vi ser tillbaka så säger vi, men Gud var ju med mig.
det kanske inte kändes så behagligt. Jag kanske inte var i den här vilan som vi läste om i första versen. Men jag ser att Gud var med mig. Han tog mig igenom. Han vakade över mig. Och om du inte låter bitterhet komma in i ditt liv, om inte du gör väldigt drastiska, dåliga beslut där du lämnar din familj, eller du lämnar din kyrka, eller du lämnar tron, eller du hittar på någonting som du vet är helt fel och du går ut i missbruk, eller du är otrogen, eller liksom du bara gör ett dumt med din ekonomi, säger upp ditt jobb och liksom bara ger upp. Och om inte du fattar några av de här väldigt, väldigt liksom destruktiva beslutet, utan du bara står fast och litar på Gud, så kommer du se att hans trofasthet är sköld och skärm. Och din plåga kommer bli ett vittnesbörd istället. Din svårighet blir ett mirakel istället. Din utmaning kommer bli en segerberättelse istället. Därför att hans trofasthet är som en sköld, som en skärm som skyddar dig och tar dig igenom. Och det var han som gjorde skillnaden. Jag vet att många har kanske hört den här historien, och den är värd att lyssna på så många gånger. Och det här mannen som får en syn i natten och han ser det här fotspåret i sanden. Och ibland är det två fotspårspar, eller vad man säger, fötter så att säga. Par av fötter som går längs stranden, och ibland är det bara en. Och så blir det två, och så är det en igen. Och den här mannen liksom tittar på det här och han ser det här motsvara olika perioder i sitt liv. Och de svåraste perioderna, då är det bara ett fotpar i sanden där, fotspårspar. Och han undrar, men Jesus, varför övergav du mig i de svåraste stunderna? Och så hör han Jesus säga den här drömmen, jag övergav dig inte, utan jag bar dig. Och det är verkligen så att det är hans trofasthet, det är sköld och skärm. Det är den som gör all skillnad i våra liv. Och sen står det här också, jag ska bara avsluta med det, att nu ska vi se här. Du ska inte frukta nattens fasor, inte pilen som flyger om dagen, inte pesten som går fram i mörket, eller farsoten som härjar vid middagens ljus. Om en tusen faller vid din sida, ja 10 000 vid din högra sida, då ska det inte drabba dig. Med egna ögon ska du se hur den orättfärdige får sin lön. Vi kommer kanske se tider när mycket går över världen, och jag bara tala ut över dig att om 1000 faller vid din sida av farsoter, av pilar på dagen, av nattens fasor, vad den är för någonting, så ska det inte drabba dig. Du ska stå fast. Herren ska uppehålla dig med sin rättfärdighets högra hand. Gud välsigne dig och lyft din blick på Jesus, trons hövding och fullkomnare. Amen.